Hej och välkomna till en helt ny video. Idag så tänkte jag bara fråga om vi bara kunde nå 29 prenumeranter. Alltså det är så himla nära nu. Kan vi inte bara få, vad säger jag, 30 prenumeranter? Alltså jag vill ha 30 prenumeranter för då går jag över mina kompisars kanal. Alltså det är en annan kanal som jag har haft snart i 2 år, så... Då skulle jag bli jätteglad om vi kunde nå 30 prenumeranter. Så snälla, prenumerera på mig. Glöm inte mig. Jag vill gärna ha lite så här tips på videor i kommentarerna. Så att vi kan lägga, eller jag kan lägga upp. Så. Vi ses i nästa video. Det här var en kort video fast det var en viktig video. Och en ny sak.